coming up today. Jag har ingen aning om hans kompis är. Fan, jag har inte hört han prata nu. Ja, man borde vara inne i det huset som du är i. Fan! Kommer runt. Jävla fegis. Säg någonting. Jag har en med mig. Det har nog du också. Ja. Och han vände till dig. Nej, mellan småhusen. Fan, ska de... Han är ordentligt tappad. Bra där. Ja. Tomt där uppe, eller? Orange huset, eller? Det var han jag knockade. Är han i orange? En... Mellan oss i trappen. Död. Snyggt. Ja, han är där uppe, han jag knockade. Mm. Precis här då. Motorcykel eller buggy. Yes. Kom mot dig. De är döda. Vi har, jag har filé människor här. Okej. Okay. Den är på andra sidan. Lilla hytt. Ett hus bortanför dig. Ja, jag vet. Jag såg han. Jag tappade honom när han sprang dit. Yes. Spanar efter den andra. Aj, aj. Helvete. Jag är död. Typ. Nej, jag är knockad. Nästa quest. Jag ligger säkert, jag kommer bläddra ut.
Nice. Jag hinner inte tillbaka och resta. Tyvärr. Nej. Bra. Snyggt. Tack. Nu ska vi se. Jag ska gå prata med de som droppade droppen. Det är fler som gör, låter det som. Barrel, cop smoking. Okej. Okay. Jag ville bara skrämma Olof lite. Jag tror att det kan ha funkat. Kontakt. Kom med fingrar. Nära. Ungefär så nära. Han insta dog. Han hörde. Själv. Ja, han hörde skottet. Hörde på att skjuta dig, Uggla. För fan. Ja, men... Släppar dig, Martin. Vad sa du? Jag släpper och kommer tillbaka. Yes. Tillbaka hos dig. Ska ha tre stycken. Och så släck.
Vilket håll? Han minsta dog. Spott på mig. Spott på dig. Skit i mig. Nej, han är på den pinnan. Ja, jag var pinnade med två där. Ja, det är samma lag. Det var samma lag. Det var ändå bra. Thank you.
Jag tror jag just gjorde ett nytt rekord i lång...
Ja, han försvann på kullen. 170. Han är där uppe. Han har bättre vapen än mig. De blir anfallna bakifrån. Ja, det är bra. Och flasha ju det när... Kollar du över våningen här bara innan vi drar. Har en SMG-komp till dig, Ola? Yes. AR-komp var ingen från AR. Nej. Kommer till dig. Här. Hänger vi på Martin. Uff. Snyggt. Jag tror att den personen var AFK satt bara på en motors... Verkar tom. Fordon, vad blir det då? Ja, det är Martin. Mitt emellan husen, stora. Coward. Va, bra. Kan jag gå och kissa? Eller?